Medicinteknikbolaget Getinge har precis kommit med siffror för tredje kvartalet där rapporten överträffade analytikernas förväntningar. Och med oss för att prata mer om rapporten har jag med mig Mattias Perjos. God morgon och grattis till ett starkt kvartal. God morgon, tack så mycket. Jag tänkte att du skulle få börja med att summera höjdpunkterna för tredje kvartalet. Jag tycker att det är rakt igenom en stark rapport där vi har en orderingång som ligger i linje med det tillväxtspann som vi har förväntat oss. Vi har haft väldigt bra maskineri vad gäller utleveranser också som återspeglas i den organiska försäljningstillväxten på 9,5%. Och vi har haft en bra operationell hävstång också så att det är en förstärkta marginaler och bättre kassaflöde. Så att det är positivt och vi har gjort ett bra jobb tycker jag under huven också med materialkostnadskontroll och även gjort mycket framsteg vad gäller kvalitetsarbete och sånt som vi har jobbat med i många år nu. Så att en rapport som känns bra rakt igenom tycker jag. Och jag ser även att ni har fortsatt hög ökad efterfrågan på era ventilatorer som ni även hade stark efterfrågan på i Q2. Vill du berätta lite mer hur det arbetet har gått? Ja, det har gått jättebra också. Jag tycker att vi känns som den stora vinnaren på den här konsolideringen som pågår i marknaden nu sen 3 stycken konkurrenter har valt att lämna i framförallt USA. Så att vi har rampat upp ventilatorproduktion igen lite alla pandemin och har lyckats leverera till de kunder som har velat byta ut ventilatorer från de leverantörer som väljer att lämna den här marknaden. Och vart ökar ni eller minskar era marknadsandelar mest? I USA på ventilatorsidan tar vi absolut bra med marknadsandelar. Jag tycker att vi hänger med väldigt bra även i de här kategorierna där vi har FDA-utmaningar inom vår ECMO-terapi till exempel. Sen ser man om man flyttar till andra affärsområden och tittar på Life Science och Surgical Workflow som bägge hade försäljningsrekord i kvartalet också så tar vi uppenbarligen marknadsandelar inom steriltransfer till exempel. Operationsbord är en kategori som går jättebra också. Och vad är det som främst bidrar då till ökade lönsamheten? Ja, volymen i sig. Vi har bra hävstång på den försäljningsvolym som vi har i alla våra 3 affärsområden. Och sen är det vi har bra materialkostnadskontroll. Vi har börjat få bukt med den här inflationsvågen som var under några års tid. Inköpsarbete som har gjorts har gett resultat. Och sen bra omkostnadskontroll också. Så att det är egentligen inte mer komplicerat än så. Och jag läser även i rapporten här att ni fick tillbaka CE-märkningen för era ballongpumpar, artpumpar. Skulle du vilja utveckla lite vad som har hänt, om det är löst och problemen är förbi? Ja, det är flera års jobb egentligen som ligger bakom det här och vi har fått ett kvitto nu då från våran Notified Body som det heter att de är nöjda med det här arbetet så att de har då återinfört vårt CE-märke för ballongpumpen. Så det innebär att vi kan börja återuppta leveranser nu igen under slutet på 4:e kvartalet som det ser ut just nu. Ser du även att efterfrågan inom bioprocessing-segmentet har kommit igång? Har kommit igång, kanske starkt ord, men det är i alla fall bottnat ur och ser lite bättre ut än vad det har gjort under flera års tid nu. Så det tycker jag också är glädjande, framförallt om man tittar på lite längre sikt nu. Och gällandes Paragonix, har det fortsatt utvecklas starkt där? Och vad ser du som största drivaren bakom den positiva utvecklingen? Ja, det fortsätter att tuffa på så som vi har tänkt. Här bra tillväxt och även där bidrar vårt nya förvärv nu till lönsamheten så att det är också positivt att se. Så att vi är jättenöjda med förvärvet. Vi fortsätter att investera och har kört igång lanseringen utanför USA nu med lite större kraft också. Så det ser vi fram emot nu de kommande kvartalen. Jag ser även att tullar har påverkat er 236 miljoner i kvartalet. Förra kvartalet var det 110. Även valutamotvindar. Hur ser du framåt? Ja, det är 236 miljoner tullar och valuta i kvartalet kombinerat och vi har ju den här motvinden nu som vi bara har att förhålla oss till och jag tror att jag är ingen valutaspekulant men vi utgår från att vi kommer att ha valuta som motvind resten av det här året och in i nästa år också. Och tullarna verkar ha hamnat på en nivå nu på 15% för vårt huvudsakliga flöde mellan Europa och USA och det har vi också att förhålla oss till så att det kommer man att se förmodligen i 4:e kvartalet också samma magnitud. Följer ni er plan om att nå ert mål om att leverera genomsnittlig årlig vinsttillväxt om 12% fram till 2028?
Ja, när man tittar på inverkan av tullar och valuta här nu så står vi fast i vårt mål att leverera över 12% vinst per aktie tillväxt en kommande år. Och man tittar på tillväxtmålen som vi har också framöver mot 2028, så ser vi också möjlighet att fortsätta leverera det. Och den här implicita EBITDA-marginalen på 16-19% tycker vi också fortfarande inom räckhåll. Finns det något som sticker ut hur det fjärde kvartalet har börjat för er? Nej, vi kommenterar inte på fjärde kvartalet förrän vi rapporterar fjärde kvartalet. Tack snälla Mattias. Tack så mycket.